Natten till måndag fick polis och räddningstjänst i Bromölla rycka ut på brandlarm flera gånger och polisen söker nu en misstänkt pyroman. Vid 12:30 kom larmet om en förrådsbrand och väl på platsen märkte räddningstjänsten att det dessutom brann i en husvagn drygt 100 meter därifrån. 3 timmar senare fick polisen återigen rycka ut till gatan då det brann på en balkong. Enligt vittnen var branden fullt utvecklad. Senare rapporterades det även att det återigen brunnit i samma förrådsbyggnad som tidigare under kvällen, den här gången våningen under. Vittnen på plats uppger senare under natten att det brinner i ytterligare ett fordon i närheten av området, den här gången en husbil. Polisen kan konstatera att det har brunnit i minst 4 olika byggnader, men vittnen på plats säger att de sett uppemot 6 olika bränder inom ett och samma område under natten. Ingen person ska ha kommit till skada. Polisen misstänker alltså att det är en och samma person som ligger bakom bränderna i Bromölla. Men tidigt på måndagsmorgonen var ännu ingen person gripen.